Tjena, tjena, jag kommer dagens rep. Where Friends ska spela här. Ja. Och vi är han som har glömt bort namnet på. Han har blivit sin nid. Nej, så heter inte låten. Nu heter Sinil. Jag vet att du heter det. Men det heter Pig och Dräng heter låten. Jag vet att låten heter Pig och Dräng. Ända så han blir Sinil. Här ser du. Crash Master. Säger vi att det heter nu. Destroyer heter jag väl. Ja, Destroyer. Har blivit så Sinil. Ja. Okej, okay. Vad heter jag då? Den där Tiger, jag blir ett knäpp. Ja, vi Tiger heter jag. En tönt. Då kör vi min favoritlåt här i hela Melodifestivalen. Pig och Dräng. Det är min topp 10 låt efter Främling och Fånga av stormen och sådana låter. Se på mig och sån. Ja. Jag är slag... Vad heter slagexpert här? Den kom ut 2000 nu i år. I år kan den! Ja, den skulle ha vunnit, skulle ha gjort den här låt. Nu kör vi. Knappast. Tänk om den skulle tävla i Eurovision. Under kvällsdans sett ditt vackra leende och velat stiga fram. Jag kan vara den du vill och göra vad som helst. För dig finns inga gränser, jag kan till och med bli frälst. Och ta på mig, rör på mig, ge vad jag tål. Jag är för ärlig för att kunna spela två. Kasta mig hit och dit på en sommaräng. För om du är min pigga kommer jag bli dig. Den är varm och het, du är lika så. Jag skulle vilja svalka mig i dina ögonblår. Milde tid var du är fin och där du står och ler. Jag tar av mig mössan, greppar händerna och ber. Ta på mig, rör på mig, ge mig vad jag tål. Jag är allt för ärlig för att kunna spela svår. Kasta mig hit och dit på en sommaräng. För den har jag i mina om jag är i min väng. Jag kommer till dig. Min biga kommer jag till dig. Sommarnatten skriker lånar fram. Ja.